I kväll ska vi låta ut underbara kryssningar i Karibien, soliga resor till Kreta och massor av spännande upplevelser. Gäst ikväll är Tina Turner. På scen Eva Eastwood. Och dessutom Boppers. Och programledare är Ingmar Oldsberg. Oh, tack. Tack så hjärtligt. Nu pockar vi på uppmärksamhet i direktsändning av Bingolotto från studio i Göteborg. Det här är som en perpetuum mobile, en evighetsmaskin som pågår år ut och år in, dag efter dag, och vi lovar att vi ska fortsätta. Och vi bjuder alltid på musik. Det har varit så allt sedan Leif Loket Olsson drog igång den här programserien för 25 år sedan. Och nu gör vi det självklart idag också. Vi riktar blickarna mot scenen, mot Eva Eastwood och The Major Keys. Så hjärtligt, strålande. Ytterligare musik kommer vi att bjuda på. The Boppers är här och sitter parata i köket. Vi ska ju självklart spela också senare ikväll. Och i köket sitter även kvällens finalspelare. Tackar. Andra akten, välkomna till Göteborg. Vi hade 95 000 på hjulet senast när Tina snurrade. Jag gör en grej till. Och ni ska alltså ringa 099 315 80 alla med lopp. 100 000 kronor. Det är inte alls dåligt. Ta ring till oss. Och nu ska du en minut har ni kvar att ringa. Nu ska vi se vad du har. Det är i alla fall grönt överallt här nu. Och nu är det grönt överallt. Vad är det nu du har hittat på? Du vet, det här är en blandning av avokado, grönkål, broccoli, morötter och så här. Och en massa lite spirulina, tranbär, blåbär. Så att det är en bra blandning, och jag kan ju berätta för dig. Gör du detta varje morgon? Ja. Men jag är hemma, annars beställer jag då på hotellet. Spirulina, är det något man har hemma? Nej, en får ju faktiskt gå ut och handla det, precis som allt annat. Så det är ju sånt där som kommer nej. Hem. Nej, det är det inte det. Utan, men då får en välja. Och det som är roligt faktiskt med det här, jag har ju jobbat med Örebro hockey eftersom vi pratar sport och sådär. Och då var det ju så att nu tackar jag mig grönsakshandlaren i Örebro, för nu springer alla hockeyspelare där och dricker gröna smoothies på dagen. Så det, han klarar ut av att inte gå i konkurs. Det är underbart. Grabbar i Boppers, hur smakar det? Ska vi prova nu då? Ja, skål. Prova nu. Skål. Det här är riktigt drinkar där, grabbar. Smoothies alltså. Och ni hörde alla beståndsdelarna, och Tina kommer att lägga ut dem på nätet sen. Ja. Det är inte GT. Det är gott. Nej, det var ju starkt att du har märket i den skillnaden. Du, jag tycker nu har ni fått energi. Ja. Så nu tror jag att scenen väntar på er. Nu kör vi. Ja, nu kör vi. De kommer att vara som Obelix. Det kommer bara fjädra i fötterna. Ja, men det är ju så. Tack så mycket. Hallå. Nu har de installerat sig på scenen, mina damer och herrar, The Boppers. Chance, why don't you try the dance? Grab the cup
Boppers, tack så hjärtligt. Medryckande, entusiasmerande, måste jag verkligen säga. Under tiden ni fortsätter att ringa, för att det är många som ringer på den, bjuder vi nu på underhållning på nytt, denna gång förenade på scenen. Eva Eastwood, The Major Keys och The Boppers. Vilket gäng! En minut för...